Då så. Jag har idag tänkt att gå igenom i rasande tempo lite eller mycket information kring nya Servo U som kommer vara era nya respirator. En del vad som skiljer den ifrån eran tidigare respirator som är Servo I. Och jag brukar säga att det är tre saker ni absolut måste ta med er härifrån, alltså inte så mycket mer än tre saker. Tar ni med er de här tre sakerna så kommer det gå jättebra. Det första är att man har flyttat on-off-knappen på respen. Skulle ni av någon anledning komma till en plats där respiratorn är avstängd så kommer ni inte längre hitta den på baksidan av skärmen, utan ni får hitta den på baksidan av respen. Där ingångarna från luft och syrgas möter slangarna helt enkelt. Det är fortfarande så att Servo U bygger på ett modulsystem där ni fram till på respiratorn, ur bild här, har en del moduler och batterier. Antar att ni inte kommer vara där och pilla så mycket, men behöver ni sätta in NAVA-modul så är det där den ska gå in. Y-sensormodul, då är det där. Koldioxid, då är det där. Nu i den här respiratorn ser det också så att nebuliseringen och kontroll över nebuliseringen är inbyggt, så det är inte modul av det, och sladden för nebuliseringen sätter man också in på framsidan av respiratorn. När man har gjort funktionskontrollen så är respiratorn och skärmen i standby-läge. Och då ser det ut så här. Ni kommer ha ett default-läge för vilken typ av ventilationsmod ni kommer vilja använda. Och det kommer stå där nere. Och inställningarna till grund kommer vara där nere. Språket i respiratorn är sådant att ni trycker på det ni vill ändra. Vill ni gå ifrån vuxenmod för att köra barnmod, då trycker ni på vuxen. Uppfinns då pediatrisk mod, andra larminställningar, flödesbegränsningar i vissa funktioner och så vidare. Samma om ni vill gå ifrån invasiv till non-invasiv, då trycker ni på invasiv, väljer non-invasiv. Ska ni välja ventilationsmod, trycker ni på ventilationsmod. Innan ni går i drift och när patienten kanske först kommer till IVA för att lägga sig i respirator, då finns det klara fördelar med att skriva in längd och kön. Och det kan ni göra antingen genom att trycka på lilla gubben där uppe, eller på patientdata där borta. Skriver in längd och kön, ni får ett PBV uträknat. Och redan i det här patientdatafönstret kommer ni kunna skriva in vilket typ av ventilationsmål ni har. Ni har en funktion i den här som heter servokompass. Skriver ni in att ni vill att ventilationsmålet ska ligga på runt 5 ml per kilo, PBV, skriver ni det där. Ni kan där då också välja om ni vill ha ett ventilationsmål som visar drivtryck och vilket mål på drivtrycket, eller totaltryck och vilket mål på totaltrycket ni inte vill överstiga. Har ni gjort detta trycker ni klar. Och sen väljer ni ventilationsmod och använder det som ni vill ha helt enkelt. Det ni har i den här maskinen är det ni ser. Ni har era kontrollerade moder, ni har era interaktiva moder och ni har automoderna. Understöd och en funktion som heter högt flöde. Det här är ju vår version av Optiflow. Och den finns tillgänglig i standby, invasivt och non-invasiv ventilation. Så den finns alltid tillgänglig där. Det finns en funktion i Servo U som är tänkt att vägleda er lite genom de olika ventilationsmoderna. Om ni inte alltid kommer ihåg vad till exempel automod, TK och TU innebar, då kan ni trycka och hålla in en knapp så här. Så kommer det upp en information
Relativt kortfattat, relativt lättläst. Därifrån kan ni också bara gå vidare till det ventilationsmodet för att göra era inställningar. Ytterligare pedagogiska funktioner i det som rör inställningar och ventilation, det ligger under era lite mer avancerade inställningar som IE, TINSP, stigtid och triggning. Trycker ni på IE där så kommer ni få en grafisk bild som visar vad som händer när ni faktiskt gör förändringarna. Den visar hur IE-förhållandet här ändras. Ni har också ett I-fönster här. Trycker ni på I-ikonen så får ni även information om vad IE-förhållande innebär. Tre saker skulle ni komma ihåg. Det första var att on-off-knappen är flyttad. Den finns nu alltså bak på maskinen, bakom den stora luckan där det är ingång för luft och syrgas. Knapp nummer två, ni måste lära er. Det har att göra med era avancerade inställningar men också andra funktioner i maskinen. Om ni skulle vilja ge ett IE-förhållande nu med en ännu kortare inspiration, ja, då behöver ni öppna upp eller addera upp skalan. Och det gör ni på de små plus- och minustecknet där. Nu händer ingenting när jag försöker ändra förrän jag multitrycker eller trycker på plustecknet för att addera upp skalan. Och nu kan ni hitta på precis vad ni vill, nästan. Ni ser också att det finns olika sätt att hantera maskinen. Ni kan, som jag, lite nervös nu, bara trycka på knapparna så där. Ni kan ju också självklart slida om ni tillhör den generationen som swipar hitan och ditan. Och ni kan trycka direkt i skalan. Detta tycker jag är bra att göra när ni vill ha stora förändringar, som till exempel på mycket syrgas under lång tid. Tryck i skalan så att det blir en stor förändring snabbt. Då behöver ni inte stå och trycka. Samma för T-insp stigtid. I fönster och en bild som visar vad som händer när ni faktiskt ändrar på stigtiden. Skalan allra längst ner till förklarar kanske ännu enklare att det handlar om snabb stigning åt ena hållet och långsam stigning åt andra hållet. Alla de här pedagogiska funktionerna är tillgängliga under drift också. Så ni kan alltid gå in i ett ventilationsmod, trycka, hålla in, få information och så vidare och så vidare. När vi nu kommer till triggning så är det ju så, precis som tidigare med eran servo I, så har servo U två typer av triggningssystem egentligen. Det ena är flödestriggning och det andra är trycktriggning. I fönster, information, skala, vad det egentligen grovt handlar om, mindre patientansträngning och mer patientansträngning åt andra hållet. När ni själva adderar upp skalan, går över i trycktriggning, då ser ni också att den själv flyttar sig i bild och här visar att nu är ni i det som är trycktriggning. Det är två olika system och de samverkar på det sättet att de är båda beroende av det som är biasflödet i maskinen. För att trigga i tryck behöver patienten trigga hela biasflödet och skapa ett negativt centimeter vattentryck. I flödestriggning, som är mer responsivt men också känsligare, är det alltså bara biasflödet som är aktivt. Då bestämmer ni hur mycket volym som patienten ska ta av biasflödet för att få en triggning. Och här har de också ändrat en detalj. Tidigare så hade ni en flödestriggningsskala som var 0-10. Det har egentligen handlat om exakt samma sak som maskinen försöker visa här. Och det är att ni har ett totalt biasflöde i triggersystemet på 2 liter. När ni börjar ta bort delar eller göra den känsligare, ja, då tar ni bort 0,2 liter som patienten behöver ta.
Och så var det med 0 till 10 också. Men här är det, visar det mycket mer vad det faktiskt är, alltså. Bajasflödet 2 liter, triggningen bestäms ut efter det. Tills att ni går över i trycktrigg, då är det bajasflöde plus negativt tryck. Då så, för att starta ventilation har ni möjlighet att trycka på startknapp modell mindre där. Startknapp modell större där. Och det är också så här i maskinen att det inte finns bara ett sätt att göra sakerna på. Tanken är att ni ska ha få fönster eller få pop-up fönster som kommer. Få manövrar för att göra det mesta i maskinen. Alltså kan ni också hitta er favoritstartknapp här. Maskinen startar upp i det som kallas avancerad vy. Där har ni numera alltid dynamisk compliance uppe. Ni har uppmätt till dalvolym per kilo PBV. De här små gröna pilarna som ni ser både där och där och där och där. De öppnar alltid upp någonting. De öppnar upp ytterligare mätvärden. De öppnar upp ytterligare inställningar eller fler optioner. Ni kan göra skärmen jätteplottrig om ni vill. Annars är det bara att trycka bort dem så har ni vyerna så som de är inställda från början. Larmknappen tror jag inte jag behöver introducera. Den brukar ni hitta snabbt. Larmgränser däremot. Det ni ser nu är defaultläget i maskinen. Ni kommer säkert skapa er egen larmprofil som kommer ligga till grund för det här. Och precis som tidigare så är det som så att när ni kör i VKTS och har en larmgräns på här nu då 50, då kommer VKTS skicka ut ett larm vid 45. Garanterar volym in men kommer sluta att försöka pusha på den volymen vid 45 istället för 50. Tryckkontroll kommer ju pusha upp till 49 och leverera det trycket upp till 49 som den kan, eller den volym upp till 49. VKTS larmar innan och då får ni larmet begränsat tryck eller volymtillförsel otillräcklig. Ett sätt att gå vidare i det är ju att höja larmgränserna om man vill låta maskinen jobba vidare med VKTS. För den känner av andetag per andetag och justerar ju sitt tryck med 1-3 cm vatten per andetag. Ni har en funktion som heter ställ in alla larm automatiskt. Trycker ni på den så snävas larmgränserna åt efter de uppmätta värdena. Den snävar åt rätt ordentligt, så har ni inte behov av att ligga väldigt tight på larmgränserna, då skulle jag rekommendera att inte trycka på den. Ni har också volymknappen i samma fönster. Trender och loggar är ett fönster som helt enkelt visar trender och loggar. I trenderna så har ni möjlighet att få fönster från 1 timme till 72 timmar. Alla små vita pluppar som vi snart kommer till med den gröna markören där är händelser. Ger er information om vad som har hänt. Ni kan självklart bläddra för att få fler mätvärden. Och ni kan också justera och ordna trender om det är något speciellt ni vill titta på. Som till exempel, vi kan ta till dalvolym per kilo PBV. Då kan ni också bara dra och lägga den någon annanstans. Det finns lite roliga funktioner i den här. Och de hittar ni uppe i detta hörnet. Här har ni en filmkamera och en liten kamera och en arkivhög. Trycker ni på den vanliga kameran tar den en ögonblicksbild av skärmen precis så som den ser ut. Trycker ni på den lilla filmkameran, ja, då tar den med 15 sekunder innan ni tryckte och 15 sekunder efter. Den ligger alltså alltid och släpar efter 15 sekunder för att ta med dig också. Detta hittar ni sen i arkivhögen eller under trender och loggar.
arkiv. Sparad skärmbild och inspelning. Inspelning är ett jättelångt fotografi, så ni får inte ut detta som någon MPEG-fil eller litet filmformat. Ni kan sätta in ett USB under skärmen här, men jag får inte lyfta för då blir Robin jättearg. Men in med ett USB och exportera filer direkt så kan ni visa dem på något annat ställe eller ta med hem eller vad ni nu vill göra med dem. Under manövrar, där hittar ni det som är Open Lung Tool, och idag djupdyker vi inte i det här, men ni har våran fina Auto SRM som är en helautomatisk lungrekrytering. Den kommer alltså både rekrytera, hitta okklusionstryck och hitta vart dynamisk compliance var som störst förändring, anpassa och föreslå ett pip efter en re-rekrytering. Per automatik, men ni kan självklart sköta inställningarna och hur ni vill att den ska se ut. Ni har också två andra funktioner i Open Lung Tool. Det ena är det som var den äldre modellen, det som ni tidigare endast kunde ha som Open Lung Tool. Och sen har ni det som heter Auto RM. Det är som en light rekrytering. Ni får helt enkelt gissa till ett pip efteråt och så gör den en stegvis bagning eller stegvis rekrytering, vad ni nu vill kalla det. Under manövrar hittar ni också statiska mätningar. Tryck håll in förlängd inspiration tills det piper. Då håller den på P-topp. Tryck håll in förlängd expiration. Då håller den på pip och sen får ni de mätvärdena. I fönster. Förkortningarna förklaras. En knapp som heter vyer gör att ni kan förändra hur maskinen ser ut på ett väldigt enkelt sätt utan att ändra någonting, vare sig larmgränser eller inställningar eller något sånt. Tycker ni att det är jobbigt att gå från servo I till U, tryck då på enkel det första ni gör efter tyst alarmknapp, så får ni en enklare vy, lite mer servo I. Gillar ni loopar, de en på 10, då tar ni fram loopar och så kan ni roa er med det, rutnät och skuggloopar och referensloopar. Har ni glömt läsglasögonen hemma, trycker ni på distans eller om ni är iväg på en CT eller liknande. Distans visar de viktigaste siffrorna och så kan ni se det på håll helt enkelt. Det finns en som heter familj, tänkt att vara lite mindre distraherande. Det kommer lite bubblor, men för de anhöriga är det inte massa kurvor som går. Här kan ni inte låsa skärmen utan där är den alltid responsiv och så fort ni trycker på den kommer den tillbaka till det som var innan. Man har också möjlighet att få en stor servokompass. Och det var den här vi ställde in i början för att ge er ett målvolym på ventilationen. Den kan man också ha i layout under andra vyer. Tredje knappen som jag brukar påminna om, den är här nere och heter 100 O2 Boost, eller utifall allting skiter sig knappen. För att ni inte ska komma åt den och ge syrgas i tid och otid så är det en av några aktiva knappar. Ni behöver trycka och hålla in, då ger den 100% i en minut eller tills ni avbryter. Samma för att gå i standby. För att ni inte ska stoppa ventilationen, tryck och håll in, ut i standby. Härifrån kan ni välja någon annan mod. Och som sagt, glöm inte att funktionen högt flöde, den finns tillgänglig invasivt, non-invasivt och direkt i standby. Här skulle det ju kunna innebära att ni har en trackad patient som ni går till högt flöde. Kanske inte funkar, gå över till TU och så är ni igång igen. Det blir säkert mycket mer genomgångar när ni har möjlighet vid senare tillfälle, men det här var allt vi hade just nu i alla fall. Tack ska ni ha!